Det vackraste som finns, det är att vara lite nära. Men det som är näst schysst, det är också att vara lite nära. Kom på någon annan rim. Det bästa som jag vet, det är att vara lite nära. Vad stranden ligger? Där ligger dit upp! Nu ska brallorna på nu. Nu jävlar, nu kör vi! Marco! Tack! Jättebra! Klipper närbild när han visar upp till klipper närbildfilling och sen ligger vi på nödig så vi inte ser baksidan att det är kartong. Kan du, när ska jag kasta då? Va? När ska jag kasta då? Kasta. Det låter väldigt konstigt när jag pratar. Men jag har mamma här. Ja, de andra pratar ju med A. Och jag pratar väldigt konstigt. Så det är ingen som hör vad jag säger. Men jag hör ju liksom det jag säger i huvudet. Men ibland blir det faktiskt fel. För ibland hänger inte munnen ner eller tvärtom. Liksom. Det blir, och då blir det tvärfel. Men nu har tyvärr de flesta där som sitter bakom kameran lärt sig att lyssna när jag säger fel. Så att nu kan jag inte fuska längre. Åh mamma! Åh mamma! Åh mamma! Mamma! Nästa! Doktor Mugg och... Jakob! Ja, då är det någonstans här. Ja, gärna. Familjen Rundblom på plats. Och glass. Jag älskar isglass, det blir så kallt i magen. Jag älskar isglass. Ja, då tror inte mamma, pappa och Sara också vill ha. Men jag har så mycket pengar med mig. Ah, skötsamma. Jag bara har. Det är ändå sommar. Tack. Så får jag bara springa iväg. Alltså, jag brukar sitta rätt snabbt. Sist jag spelade in så var det rätt. Då hade jag en jättelång replik och då glömde jag bort flera gånger. Snälla, mina föräldrar har inte råd med en dasspapp. Mina föräldrar har inte råd att köpa... Vad fan? Ja. Skulle du vilja köpa? Nej. Fan. Jag stannar här lite. Åren är här. Jag ska lasta mig gamla barn. Vad menar du? Då vänder vi oss. Ja, skönt. Toppen. Ja, jättebra. Då har jag nämligen skjutit mina bilder. Då kan jag ta lite lugnt när vi skjuter de andra bilderna. Rumplund går i fällan. Och där Dr. Mugg ska få Gunnar Rumplund att gå över till honom på den onda sidan. Mycket Star Wars-koppling just den här scenen. Okej, okay, tack. En till, Gunnar. Vad menar du, Dr. Mugg? Jag förstår inte. Få upp den, Tomma. Nej. Så vi sjunger allihopa. För lilla Andreas. Sjung om studentens lyckliga dag. Jävla följer. Nu på att förvandlas till reporter. Fan prata så här. Ja, då brukar vi göra... Fyll in en bär. Ja, svärta ner den lite. Vill annars bara lägga lite, lägga lite bär så där. Yes. Bahabat. Gunnar är här inne. Kommer du ut, ställer mig sist i kön. Exakt. Då Rutvik och mamma står här. Och när Gunnar kommer ut, då springer Rutvik in. Ni håller er fast. Vad det betyder?
att det är en katastrof. Något måste göras innan marknaden tar över. Om jag sänker den lampan lite i avstativet så kommer det inte längre in. Jag ser om det är rätt. Nej, just det. De här reportergrejerna är en tagning. För vi vill få det att kännas som att det är reportage, att det är live. Och då kommer ingen möjlighet att klippa. Utan då får vi köra liksom one shot. Vilket gör att skådespelarna måste vara väldigt duktiga framför kameran. Mami, om Anna har en min mamma. Jag förstår. Men kom lite med min mamma. Så man knappt kan andas på den namnvagna standen. Mamma, jag är stör i kallt här. Den namnvagna båten pratar med båten. Fan också. Framåt av dag så kom rött på folk med bakbaka. Tack. Det som vi sprutar i äpplet. Det känns jättespännande. Jag är lite nervös faktiskt. Det är lite otäckt. Det är kolsyris och det kan komma ner till 200 minusgrader. Så jag kan dö. Det känns lite otäckt. Konst. Varsågod! Skönt. Oh, nu är mycket bättre. Men det är aldrig kul att få jobba med Marco. Och Fredde då. Och Bengt. Det är skojigt att få jobba med stora popstjärnor och så.